Fixe. Ah, ok. Han tror han kan sjunga, det är fett roligt. Nu vet du, de här sjunger det. Oftast brukar det vara tjejer. Han är jättetom. Han påminner mig om Ahmed. Han har, man märker, han har ju fett svårt att försöka så här, sjunga högre. Ja, nu är det där. Massu var i passan av ansikte också. Varför kom han? Jävla man tror jag det. Jag vet, alla kör det. Vänta, vi missade det bästa. Åh, skämmigt. Vänta, var de tvingade att göra det? Eller var, så här? Nej. Man fick vi... Kolla. Åh, oh, vad? Han skrattar. Jag vill inte kolla längre. han gissar mycket med Rita. 320. 337,5. Aj, det där är bra. Han fick ett B. Nej! Backa, backa bro, backa! Vad vill jag ha? Andetaget flyr en halleluja. Kille stönar. Man visar det här till alla i skolan, bro. Vänta! Halleluja. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Där är min sista.